Välkomna till Gaminggrabbar. Idag ska vi prata om Retro Gathering. Yes, det är snart dags igen. Yep. Den, ska vi se, 26 september. I Västerås. Ja, växthuset som vanligt. Samma lokaler, ni som har varit där vet ju vart det ligger. Ni som inte varit där, ni får googla. Centralt i Västerås då. Ja. Och Retro Gathering är väl en, vad ska man säga, en så kallad spelmässa. Kan vi säga så nu för din? Ja, det har ju allt från försäljning till vad ska man säga, spelrum, tävlingar, fångesen. Så det är lite av varje där. Ja. Men jag kan tycka att huvudfokus ligger egentligen på att du kan komma dit och köpa tv-spel med jättemånga olika säljare. Det tycker jag väl är huvudfokus, just spelförsäljningen. Sen är det jättekul med auktioner och då brukar jag ha föreläsningar. Nu vet ju inte jag om det är det år faktiskt. Vi går in... ju släppa lite nyheter pö om pö fram till den 26 september. Så kolla in retrogathering.se så kan ni se allting som händer. Men det som är kul, vi har varit på de här mässorna. Varje år. Sen alltid. Men det som är nytt för år är att ni kommer ha ett eget bord. Precis. Gaminggrannar har ett speciellt bord för första gången på en mässa. Ja, det är väl David som har... Jag tänkte lite Dave Sale och så. Jag tror jag kommer ha en liten Hero Sale. Ja, fullt på bordet. Ja. Jag har ju rensat lite nu när vi flyttar så att ganska mycket till salen. Precis. Gott och blandat. Och sen är det ju så att jag kommer tyvärr inte vara där, vilket är jättetråkigt. Det är ju den här saken som den har kommit ut vid det. Om den inte är väldigt försenad så. Nej, så försenad kommer den inte vara. Jag kommer inte ha möjlighet att vara där, men ni får representera mig också. Och jag har ordnat en till grej som kommer säljas på bord, för pimpa bord lite. Ja. Jag kände så att det är ju sale here och sale there. Det var tråkigt. Så att jag... Vad har du fixat då, Emily? Vad har vi fixat för någonting? Någonting som vi aldrig har sålt för då. Och det är ju lite gaminggranna merch här. Här ser vi en kartong, gaminggranna. Så du ser kartonger. Det ser nästan ut som det. Ja, ett visitkort. Unboxing. Men ut kommer en gaminggranna-mugg. Snyggt. Den kommer finnas att köpa på mässan i det begränsade upplaga. Och återigen, mässexklusiv. Precis, just, så det här är ingenting som går att... tag på annat sätt. Nej. Om ni inte kommer till Retro Gathering. Och det är först till kvarn som man säger. Vad mer grejer har du fixat också? Ja, jag fixar lite mobilfodral. iPhone-människor som vi alla här är som har iPhone. Så iPhone 5 kommer finnas fodral till, även till iPhone 6. Och sen då för de som kanske inte har den största plånboken men ändå vill ha lite kul. Det känns lite alla 90-tal sådär. En gaminggranna-nyckelring. Känns det där sommarlovsmorgon? Ja! Nyckelring och vattenflaska skulle jag fixa. Ja, men det känns lite kitschigt sådär. Snyggt, Emily! Så jag kommer finnas med på ett hörn där med försäljningen fast att jag inte är där. Så att, jag hoppas att grabbarna kommer sköta det här bra nu. Det vad utdragen de blev! Alltså... Ja, det är ju hajsa för alla. Ja, ja, det är ju headen. Ja. Det är inte visitkortet. Nej. Sebastian får man fixa. Nice. Och nytt för år får jag säga också på mässan är att oftast är det ett stort rum och ett lite mindre rum. Och nu är det ett tredje rum, ett ännu mindre rum med 8 försäljare tror jag, va? Ja, skitsamma. Något sånt. Och det är direkt in till vänster. Så att när du kommer in på Herkes ska ni gå direkt in till vänster. Då står vi där med gaminggrannarbordet. Precis. Så det är liksom det första. Vi ska springa på helt enkelt. Kanske borde vi bjuda på någon kaka eller någonting. Ja, vi ser vad vi gör. Låt för mig. Buffé. Spelbuffé. Lite nybryggt kaffe till den. Köpa kaffemuggen. Få med en diskmaskin. Ja, men jättekul. Så, gillar ni tv-spel, vi träffar tv-spelsintresserat folk. Hänga, ha kul, snacka skit, köpa tv-spel. Kom till Retro Gathering. Underbart kul där. Vi kommer vara där hela dagen. Pångesen med en upplevelse. Det är bara pepp. Ja, jag ska vara med. Jag är med varje år. Ja, du är redan anmäld. Så... Ja, jag har anmält första av alla. Då får Andreas stå kvar med bordet och vaknas för mig. Bra. Men nej, det får inte jag se på pångelsen. Fan. Ja, så är det var god. Vi får hoppas någon annan filmar. Ja, så jag kan se det.
Ja, men det var väl det jag ville säga. Nu är det dags att spela lite. Ja. Ha det bra allihopa. Ses där. Peace.